Utgångspunkten ändå ska vara att man ska ha en sedvanlig asylprövning i Grekland, då får ju det här ingen effekt överhuvudtaget, därför att Grekland har ingen fungerande asylprövning, utan man slussar bara vidare människor in i Europa. Så att i så fall får det här ingen effekt överhuvudtaget, och det är ju direkt dåligt. En av kärnpunkterna, Jimmy Åkesson, i den här uppgörelsen handlar ju om att man ska kunna skicka tillbaka flyktingar eller asylsökande migranter till Turkiet, och sen så ska syrier flyttas från Turkiet tillbaka till EU. Hur ser du på det? Ja, alltså vidare bosättning är ju någonting som vi också talar om. Det vill säga att de som verkligen har skäl att komma till Europa ska kunna göra det i viss mån i alla fall. Men det förutsätter ju att det inte blir för många. Problemet här återigen är ju att å ena sidan så säger man då att man ska skicka tillbaka människor till Turkiet, och sen ska man då ha någon slags ordnat system för att de ska kunna ta sig in i Europa. Men samtidigt så säger nu vår egen statsminister att här handlar det om att man ska få en asylprövning i Grekland, och då faller ju egentligen allt ihop. Sen sker ju det här också till priset av eftergifter, till exempel att man slopar visumtvång för Turkiet. Och det innebär ju att tiotals miljoner turkiska medborgare då har mer eller mindre fri passage in i EU, och det är ju också problematiskt, menar jag, vid sidan av att det här kommer att kosta ganska mycket pengar. Varför är det problematiskt? Att det kommer att kosta väldigt mycket pengar, vi har redan en ansträngd situation. Liberaliseringarna. Ja, dels är det ytterligare ett steg mot ett turkiskt EU-medlemskap, och det är ju naturligtvis oerhört problematiskt som jag ser det, dels därför att Turkiet är en, som sades här tidigare, en skurkstat i många avseenden. Det tillhör inte Europa, det är ett land som skiljer sig väldigt mycket från övriga europeiska länder. Men det är också så att en stor, det kommer ju leda till en väldigt stor invandring från Turkiet. Det riskerar att leda till en stor invandring från Turkiet till Europa. Det vill säga att vi byter en massinvandring mot en annan, och det ser inte jag som positivt.